tror det som väcker mest intresse det här kvartalet, det är ämnet om modernare byggregler. Och det förslag, eller det slutbetänkande som kommittén för modernare byggregler lämnade över till regeringen i december. När man då har gjort en översyn av byggregelverket i syfte att försöka modernisera det och därmed öka bostadsbyggande och gynna konkurrensen inom byggsektorn då. Det som är roligast med att komma ut och möta människor i branschen, det är nog att möta intresset. Intresset, och kanske inte bara att man är intresserad för det man sitter och arbetar med varje dag vid skrivbordet, utan allmän intresset också, att vara nyfiken på saker och ting som sker inom samhällsbyggnadsbranschen. Bygginfo bygger på kontinuerligt lärande, att vi varje kvartal bygger lite mer kunskap. Och delvis är det så som jag också arbetar med min inlärning, att för varje kvartal så bygger vi på lite grann av sådana saker som vi har lärt oss tidigare. I själva den här inläsningen så i övrigt så påminner det rätt mycket om att helt enkelt att tentaplugga så som man gjorde på universitetet.